Aha, okay. Raketer, hans ult funkar på nästa ability. What? Vad mycket damage han gör. Kolla vad han gör med handen. Kolla Annie. Kolla, har du dampar? Ja. Säkert. Oh god! Oh yeah! Oh yeah, Jinx! Det här kan ses som barnpornografi. Ta vi det lilla lugna här va. Du är alltså inte på en 7-åring fäpar. This will be burning, oh god. Och så kommer hon, you smell like, oh fy fan. Det här har gått för långt redan. Alltså, det här är bara fel. Det spårar ur. Oh. Jag vet inte vad jag gör, om du kollar på min animation så vet inte vad jag håller på med. What the fuck? Jag typ hoppar på huvudet och tillbaka. Oh my god. Det är ett poolparty next on. Mm-hmm. Har du sett den B-animationen han, och jag mötte en annan Heimer, gud vad kul. Men det finns en, poolparty next ons animation är det här att han när han går B så hoppar han upp på den här stolen, den så här solstol. Mm, ja, och det värsta är att när man spammar den animationen så bara han hoppar upp och ner på en jävla stol hela tiden. Det ser hur fel ut som helst. Det borde jag se. Okej, okay, Heimer. Hur fan har han fått upp 3 torn? Ingen aning. What? Tusen får han upp 3 torn, jaha. Ja, han lapplade ut, om 10. Oh fuck. Varför tänkte inte jag på det? Oh my god, kolla min damage! Kolla! Det där var en Q, en W, 2 basics. Kolla på Syndra. Syndra tror jag är lite död. Ja. Nästan. Det där var ju... Är hon AD Syndra eller support, va? Jag vet inte. Eller vi Syndra bort, va? Nej, team är bort. Fuck. Okej. Okay. Jag vet inte varför. Varför inte? Vi får mitt svar. Bra fiddle, tack. Kom hit och... Fiddle kom hit för att draina turret. Tack Fiddle. Det är bra ganks att göra, så de gör mycket nytta för mig. Ja, oh, perfekt. Det löste alla mina problem faktiskt. Jag tror det hjälpte en hel del, för nu blir jag av med hans jävla torn. Ja. Oh. Seriöst, det är två liksom Heimers mitt. Båda försöker pusha ut varandra som idioter verkligen. Det blir inte bättre än så. Jag kör. Nej, jag trodde att jag hade Ignite. Vilket retard det är. Jag råkar använda Barrier. Holy shit. Not Barrier, though. Oh. Oh, that flash. Yes! Fuck. Oh, the Annie is too strong. Som fäpar. Ja. Oh. Fäpande AD Annie, too strong. Borde bannas från spelet. Ja, oh, fan. Alldeles för OP. Den där skiten. Jag vet inte, den animationen. Jag tror Riot borde märka att den animationen inte såg helt rätt ut, men... Nej. Alltså, de borde kolla igenom allihopa och liksom tänka typ, är det här verkligen bra? Kan det här spammas ut som en flicka som är 7 år fäpar? Ja. Det kan det definitivt göra. Ja. Oh. Herregud. Och sen Jace när han dansar, det ser ut som att han twerkar. Du har sett Swag, va? Eller Swag, vad heter den? Dusch, du vet. Spezies video. Jaha. Ja, när han typ twerkar. Det ser fan roligt ut alltså. Jag tror min senaste favorit var nog den här Crisp to the Maximum. Ja, alltså fy fan vad rolig. No minion, no crap. Och sen inte tvåan också. Alltså det här går inte mid, vad fan, det är bara spammans jävla turrets och raketer på Anders 4-7, jag förlorar. Fuck honom. Det är inte roligt längre. Ja. Ey, kolla på min range. Kolla.
Vänta. Kolla nu, kolla nu. Check it out. Girl, look at that range. Oh, girl, look at that range. It's OP. Ouch! Jag behöver backa snart. Nej, fuck. Jo, jag måste backa. Nej, jag failar mina ability. Jag har bara nästan det också. Oh, god damn it, man. Okej, min ult fungerar så här alltså nu. Du kan inte pusha ut mig, Heimer. Not on my watch. Så vad det står, vad står det nu? 6 torn står det med det här som bara står och spannar på varandra. Synd, dra ingen mana. Jag tror att han ska gå in alltså. Jo, försök gå in. Så jag borde gå in på Timo då. Precis. För att då kan inte Syndra göra någonting mot sak. Come out, sounds like a plan. Mm-hmm. Åh, too strong. Jävlar, en granat satt i. Kolla vad jag skadar på henne. Tjuvarna. Alltså, åker mina raketer igenom fler gubbar eller försvinner bara? Det är det jag funderar på. Jag måste kolla upp. Hoho! Man kan skjuta dem åt alla håll ju. Ja. Fan vad rolig den där kämpen var då. Ja, den är ganska rolig. Visst. Åh nej, vad gör han? Åh, oh, last hit! Lol. That voice crack då. Ja. Okej, fight, fight. Åh! Åh! Åh, that Tibbers då. Kom igen, Tibbers. Kom igen, Tibbers! Tibbers! Oh my god! Kom igen, Tibbers! Can you do oh it? Shit, no, jag kommer dö, can. Fan. Nej, jag kommer dö, minions! Oh my god! Fan, raketerna går inte till de flera gubbar, alltså. Oh, oh shit, om Shyvana kommer nu, då är jag så död. Alltså, man tänker efter så är det lite rape, kolla. Björnen bara står framför Annie bara. Oh. För björnen har ju bara björnen vill bara revolta Annie tiden. Ja. Det är ju helt logiskt. Ja. Verkligen. Have you seen my bed, Tibbers? Varför liksom Annie vill ha våldtäktsman nära sig liksom. Ja, helt... eller hur? Det är så där väldigt logiskt. Det här gamet tar en mörk vändning. Hur går det? Alltså, jag vet inte hur det står i form just nu. Jag leder i CS faktiskt av en anledning. Jag vet inte hur jag formar mina handen i gruppen. Ja, du leder. Det är bra. Det händer ju ingenting. Vi bara pushar ut varandra hela tiden. Ja, det är ju typ så när man möter samma. Oh shit, jag har blåa. Jag har märkt. Herregud. Heimer går bara ut och pushar liksom. Ja. Det är så Heimer inte backat den här. Mm. Kom igen. Jävlar vad han skadar.
Ja, oh my god. Åh jävlar Fidel, det var en intressant gank. Vad gör hon? LOL! Såg du den flashen? Okej, jag skadar ganska mycket. Typ. Jag skadar rätt mycket faktiskt. Oh my god, jag hatar den här jinxen. Du vet, hon har ju sin Q. Ja. Så hon får ganska bra attack speed. Aha. Så jag kan inte farma ett shit, för jag har jättelåg. Jag får kanske 2 minions, men det är fan max. Jag kommer nog göra en flashplay här. Ah, vad ont gör! Alltså, she said. Vad ska jag göra? Jalla. Inga problem. Det är inte bra. Om hon är här, du är helt död. Oh my god, wolves! Oh my god, det där var ju det roligaste på länge. What the fuck? Oh, du hade fucking minion efter dig hela vägen till wolfsen. Really? Oh. Eller, oh, jag vet inte. God. Jag tror att det var det att han följde efter mig bara. Jag vet inte vad som hände, det var fail. Det var fail på något sätt i alla fall. Ja, oh, jävligt. Alltså, jag hade Tibers bredvid mig. Och du vet, han... Han är ju såhär typ area damage. Mm-hmm. Eller AOE eller vad det heter. Ja. Och... Han började attackera wolves. Så jag dog av dem. Eller nästan, det var typ så. Fy. Oj, värst. Oj, precis när Warda kommer Shyvana ska ganka mig. Nah, not today girl. Oh, no. Oh, fuck. Fuck det där. Fuck den där pushen, Roheimer. Det är inte okej. Okay. Tror du det ska bli cool under action, för jag kommer ha mina torn ofta än han har dem. Det gör det. Åh, oh, Timo, frickel! Kill him. Call him. Finish. Okej, okay, ni ska inte chase en Timo, det kanske inte är världens bästa det. Nej. Asch. What? Vad är det som händer? Måste ADN komma hit och... Trölla dagen. Va? Är det det ni ber om? ADN är on its way. Oh my god! Vad gör den där Timon? Han är så efterbliven. Herregud. Du menar så att det är folk inte level 30, vad förväntar du dig av dem? Med the pros. Här, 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 kör, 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 ej! Nej, jag har det. Du gankar, jag har inget. Nej, men du behöver inte mig ändå. Jag sköter min egen farm här mid, bara det är lugnt. Men tack ändå. Mm, nu tar jag bot tower, vi har den. Oh, hej, hej. Han stod nu mer damage, vad tror du han skulle göra? Den var inte bra. Då du så valde jag ju TP av en anledning i den här games. Ska han försöka fighta mot en AD Annie? Herregud vad dum han är. Nemas problem, det fixar han. Ja, säkert. Lilla Timo. Jag tror på han. I believe. Come out, wherever you are. 4-1, OP. Du fidade med AD. Nu kommer de bara, nu är ingen AD carry. Du bara, fuck you. Om du visste en AD carry. Ja. Jag menar, man kan köra det här ranked egentligen, men det kanske inte är så bra late game. Men jag tror inte du är så glada på den du kör det heller. Nej. Egentligen, man kan säga att det är en troll, men ändå inte. För jag menar, du skadar, det låter ganska logiskt. Den där ganken gick som... Den där flashen blir Jinx gjorde var inte det snyggaste någonsin, men... Jag? Nej, Jinx gjorde en jätteful... Ja. Jinx flashade för att typ lägga en typ, fast vi fick en kill ändå. Okej, okay, jag underskattar Jinx, hon är mer pro än vad jag trodde. Ja. Hon vet precis vad hon sysslar med. Okej. Okay. Det är SS förresten. Jag glömde säga det. Låt dem komma, säger jag bara. Ja, så she said. Visst är rolig. Dålig humor. Ja, jag har inte så mycket bättre humor själv när jag tänker efter. Så jag ska nog säga någonting egentligen. Det är typ Fidel, spring! Din dumme fan, oh my god. Tibbers! OP, motherfuckers! Jag fick inte ens på killsen nu, faktiskt, shit.
Du bara kommer så här jättesen. De två dvärgarna är här nu. Jag är den smarta dvärgen har kommit hit nu. Ja. Oj. Det är lugnt. Jag är ganska van. Alltså folk kommer sent till festen liksom. Alltså kolla min range. Så här lång range. Det är fan fult. Jag har inte mycket. Du har, jag har 550 range. Du har inte mycket längre än vad jag har. Ja. Oh my god. Jag fick inte den heller. Mår på ojävlar. Jag går B. Kan komma någon här nu? Ja. Han vågar inte gå hit. Nej. Han är för rädd för Adiani. Han är rädd för mig. Han är rädd för mig, förstår du? Ja, just det, såklart. Oh god, han är faktiskt, det är faktiskt farligt ju. Nej, du kunde ta honom. Han är ganska hård. Ulta. Jag har ultat. Jag gav en turret som inte hon vill ha på sig. Kör. Oh my god, det är OP. Ta han. Han är jättespecifikt. Oh god, han gjorde mycket där. Du är 3 level högre. Kör. Du har minions. Turret som tar honom. Vad har han köpt? Jävla råtta, vad har han köpt? Akta han med mushrooms. Jag har den. Kolla. Han blir tappad och synd överallt. Ta bort den ifrån mig. Okej, fan kille. Nej. Oh my god, hennes jävla. Hon använde ulten. Varför flash hon? Jag vet inte, vet du, såg du länge jag överlevde det eller? Fan vad jag övde länge. Kunde inte bara få leva lite till. Fuck då. Jag hade ingen AP, jag hade bara haft lite min AP, jag hade faktiskt dödat typ alla 3. Ja. Orkar. Men sen kom jag att savea dagen, yay. Nej, jag ska. Man ska köra AD med de som har ganska bra base damage när det kommer till AP liksom. Du vet, abilities. För det är OP. Ja, jag menar Annie, hon har ganska bra base damage med typ Tibbers. Liksom 325, det är ganska bra. Och så stun och allting. Så jag menar... Ja. Raise your dongers. Kolla på det här nu när jag förstör Syndra. Kolla. Ej, du måste kolla på det här. Åh, fan. Kolla. Mushroom jävel. Jag ser inte mycket alltså. Nej. Det är Shyvana. Hej Shyvana. Får du en granat i huvudet? Aj, men du ska inte chasa med sina hårt, för du vet mycket vad det innebär. De raketerna alltså. De raketerna dödar hela min turret, fuck the fuck. Fuck you team. Oh shit, man! Oh my god, bort med er! Jag vill med egentligen! Jag kommer. Fucking god! Oh, nice. Men jag är lugn alltså, det är inga far. Hur ska man gå nu? Lol. De flashar för mig, varför vill du inte ha den mig som jag vill? Vad gör de? Kan vi verkligen göra Baron? Och synner inte beredd på min TP-bottle nu. Den här backdooren är perfekt alltså, kolla. Nu pushar vi ut den så. Ja, bra jobbat. Jag vet inte om vi ens kan ta Baron. Jag tror inte vi ska satsa på det just nu, men... Nej, men jag tror att vi kan. Ja, det kan vi nog göra. Du var ganska snabbt. Då kanske jag borde vara med i fri, för jag har liksom... Okej, det är klart borta då. De smite aldrig. Jag trodde ni skulle behöva mig, men det var inget. Det är helt sjukt ändå att kunna ta Baron level 12. Ganska... Du, vi har 2 AD carries med båda med Bloodthirsters. Vi kan liksom göra en hel del. Har vi Baron också? Mhm. Oh shit, jag har nästan 300 AD och jag har 2000 pengar. Så. 2000 ping är ingen, det är inga problem. Nej, pengar alltså. Inte ping. Pengar. 2000 pengar, fan säger pengar, man säger guld. Ja, guld då. One does not say pengar. Oh, jag tror jag utmanar det lite här just nu. Jag får måste göra så här nu. Kan jag få en kill? Ja.
Nej, det kunde jag inte alls. Fuck that shit. Men åh! Du fick nästan i alla fall. Jag failar ju. Skit, jag ska nog inte pusha solo mer i alla fall. Det är en sak som är säker. Jag går B. Vad ska jag köpa? Ska jag köpa en Infinity Edge eller en Last Whisper? Vad tycker du? Hey, vad ska jag köpa? Ska jag köpa Infinity Edge? Gör det. Okay. For the lols. Yes. Kolla min damage. Jag vill se det döda Heimer nu med 3 skott. Okay. Eller så kommer Fiddler göra det först. Ja. Oh. Jag tror Fiddler var lite snabbare. Och kolla topp. Oh, oh my god. Shyvana är gud. Och Shyvana är en gud. Och så dör de själv. Jag ser 5 Shyvana. Åh, kolla nu, kolla nu, kolla nu. Här kommer guden. Här kommer den riktiga guden. Kapush! Svårt. Ja! Ja, jag har aldrig sett så många skills behövas på så kort tid, alltså det är helt skit. Det är liksom... Det var en högerklick och sen var det bara ouch. Så här, jättelåg, kommer in där, en basic attack och bara yes! Det kan ha varit det snyggaste på länge. Ja, oh, fan, det var... Men det klår inte min, det klår inte min GP. Nej, faktiskt inte. Pusha mina torn, pusha! Det här funkar inte så bra. Nej, jag kommer, jag kommer. Nej, vi kan fighta, fighta. Jag har Tibbers. Ska jag dra en Yolo och flasha in och ut? Ja, då du... Och kom igen, kom igen, lilla Lee Sin. Nej, fan. Ska jag? Kör på det, jag är med dig. Dang on! De två knattarna vinner detta. Ja. Oh. Stundar den mest granat? Ja, det är ni too good. Oh fuck you, Emil. Go Tibbers! Oh shit, vad var det där för något? Det är hans ult. Jaha. Ja, han kom iväg väldigt många fler raketer än vad han brukar, tyckte jag. Nej, jag tror att jag hade stun, helvete. Där och Timo. Jag såg att det blev anfallen Timo. What the fuck? Kolla på den här lilla teamen nu. Nej, vänta. Kolla där! Det var... behöver hourglass. Oh. Okej, okay, nu har jag min Infinite Edge. Nu kommer jag skada alltså. Herregud. Åh oh shit, jag har ingen Phantom. Du skadar inte redan nu alltså? Jo, men nu kommer det bli extremt alltså. Åh oh, Fiddel, åh oh, Fiddel! Nej, det var nära. Oh my god, kolla min fail ward. Nej, jag failar. Jo, jag failar. Fan. Kolla. Vad håller vi på med egentligen? Jag vet inte, jag trollar. Lek lite. Nej! Fan, det är så... LOL. Jag one hitta. Nu ska jag, kan jag one hitta någon? Åh. LOL. Det är så där jag rullar. Ja, oh, eller hur? Jag ska, kan jag samma sak? Åh, oh, vad gör han? Ah, jag gick in i svamp. Ah, vad var det för flash? Jag har ingen kommentar. Oh, wow, that tibber. That tibber's though. Jag vet. Okej.
Oh my god, den lilla HP:et. Skojar du med mig? Frikt. Ja, det var det här vi lagt fått. Eller kolla, kolla på den här gången. Den granaten missar jag, men nästa granat träffar jag. 700 krit. Ja. What the fuck? Oh my god, the crit. Legendary. And the legendary. Anikary. Jag vill ha en kill, jag vill ha en kill! Har du också en kill? Åh! Demo! Fuck. Åh fuck, han kommer flyga på mig. Vad hände, vad hände? Åh, kua mig flyga in på mig. Fuck, bird. Nej. Åh, oh, de är isas precis. Åh, oh, jävla, expecta, expecta. Finisha. Kom igen, Nick. De har inga, de har bara en hip kvar. Kom igen, kom igen. It's still anyone's game at this point. It's still anyone's game at this point, you know. Den är så jävla bra. Den är så jävla random också. Fast gammal också. Mm. Asch. Alltså, jag börjar följa spasen när han var på Epic Moments 25 eller nåt såhär. Oj. Jag börjar följa när han var på typ... Jag minns första videon han lade upp så här, liksom, jag minns det var typ den här fina fjärde att han hade 20 000 subscribers. Han bara, alla bara, oh shit. Och man bara, wow, det är rätt många då. Ja. Jaha, min ult är fortfarande på. Eller va? Jag håller min ult för evigt. Lol. Jaha. Jag trodde att den höll typ 10 sekunder. Åh, vad intressant. Det är några som verkar ha en diskussion på Facebook. För jag känner min mobil vibrerar hela tiden. Så jag tänkte... Så vad står det nu då? Ja, inte ens jag är tjej. Bara för att du har bröst så ska vi veta att även jag har. Och what? Då är det kört i vinden denna. Va? Han Carl Pepper i Brasilien skrev bara för att du har bröst och man bara, okej. Okej. Konversationen är helt normal. Ja. Varför gör jag Fiddlebären ensamma? Ingen aning. Vi tar den ifall vi vinner detta. Mina torn och handspray. Ja, OP. Du, det är väldigt OP. Det är ganska, alltså det är ganska kört. Oh my god, ni tog den fan tillsammans. Holy shit. Han har fan, de Baron fokuserar inte mina torn. Kolla på henne. Look at that crit. Jag tänkte att vi ska komma KSa. Kolla på det här, Tibbers. Nu kommer det, vänta. Flasha. Tibbers! Fuck you. Jag vill ha KSa nu. Vad nära. Jag bara väntar på läget, tar vi den där då. Och kom igen, Dali. Är han rädd för? Dessa jävla svampar alltså. Ja, irriterande. Åh! Oh, nej. Ah! Det är ont. What the fuck? Vad har han i det där giftet egentligen? Ingen aning. Nej. Inte vet om det. Farligt. Oh my god, såg du den där kritten? Seriöst? Åh! Oh, nej! Jag kan inte få den här killsen. Wammo, wammo. Han är bara så... GAG igen. Nej. Åh, det krit! Jag fick ju precis sån. Kolla, jag får den. Oh my god. GG vet du. Finish the game. Finish! Bra, hur bra. Jävlar, vilken ond match. Fett nice.